ta in på det så bara... Nej, det står till. Kolla dina skidor nu, Albin. Vart är de? Oj! På mammas skidor. Vad har du spåret då? Spåret borta. Åh! Åh! Så, har vi hittat ett spår här borta. Titta, till höger. Det är spåret där. Så! Bra! Hej, hej! Hej, hej! Hur är det? Är det bra? Det är mycket bra. Okay, finish.